Jisu där vinner med 1-0 mot Assyriska. Tommy Thelin, du gör matchens enda mål. Vad betyder den här segern för dig, tycker du? Det betyder jättemycket i det läget vi är i. Vi har jobbat mot många matcher, vi kan inte ha ett resultat med oss. Så det betyder jättemycket. Ja, varför vinner ni matchen? Vi sliter verkligen för varandra. Som jag sa till dig i intervjun innan, så är det många spel som har varit i situationen innan. Och det är många som är modiga och kliver fram i såna matcher. Ja, hur har ni påverkats av fyra raka förluster och så som ni hade innan den här matchen? Ja, men vi pratar med varandra och försöker hålla oss lugna. Pratar även med sådana som inte varit i situationen innan. Så att, jag tycker alla tagit det jävligt bra. Vi har hållit gruppen samman jäkligt bra. Även om inte resultaten har gått som vi har velat. Du gör matchens enda mål i 54 minuten efter ett inlägg från Jesper Svensson. Berätta vad som hände sen. Ja, det var en skön känsla att sätta den. Jeppe slog ett stenhårt inlägg. Och, man har kallats träben, så det var skönt att få sätta dit det träbenet. Okej, vilka är det som kallar det där och varför får du det smeknamnet? Ja, men det är oftast spelare som syns mycket i media. Får ofta ta mycket skit och det gör jag igen. Okej. Hur tänker du nu inför återstoden av serien? Tre matcher kvar nu. Ni har Brage, Landskrona och Gais. Ja, jag koncentrerar mig på, vi ska suga i den här segern nu för det var ett tag som vi vann. Sen så får vi koncentrera oss på Brage. Och gå igenom hur vi ska slå den. Så får vi ta en match i taget. Jäkligt tråkigt klyscha, men så får det bli.